det häftigaste är att det finns otroligt mycket att fundera över. Det finns otroligt komplicerade problem som kräver så mycket samarbete med andra forskare från andra discipliner. Jag kommer ihåg att jag tänkte ett tag att jag skulle satsa på att bli sjukgymnast. Så det är en helt annan sak. Men jag kan konstatera att det var en lyckosam slump på det sättet att jag har fått ett yrke som jag trivs med och ett jobb som jag trivs med helt enkelt. Det lönar sig att rena Östersjön kan man säga. Ändå så funkar det inte något bra. Vi vill gärna i Sverige att det ska bli en bättre miljö, men allra bäst är ju de andra betalar för det och vi så att säga drar nytta av den gemensamma nyttigheten. En ren Östersjö. Och så tänker ju naturligtvis andra länder också. Strunta i att åka bil eller inte flyga eller vara väldigt så miljömedveten som person. Jag kan inte riktigt få mig till det. Jag tycker det har ingen betydelse. Utan vad jag är intresserad av om man kan liksom få i så fall förändring på ett större plan, på ett samhällsplan. Fast jag tycker att tåg är ett fantastiskt bra transportmedel. Därför att det är miljövänligt, det har betydelse om man nu använder elektricitet som tillverkas på ett vettigt sätt. Inom vetenskapen så ska det vara som argumentet som är det viktiga, inte vem som säger det. Och håller man på för mycket med titlar om man är professor eller inte, då är risken att det blir det som fäller avgörande snarare än om det är ett bra argument. Men nu är titeln din. Ja. Jag får stå ut med det här.